Åh, jag fick alla! Jag fick alla! Nej. Nej! Skojar du? Nej. Fan ta dig. The max win. 20. Nej. Kuk. Oh my god, så få. Man vet det fan, det var exen sög ju stenhårt. Men det måste ju vara några hundra i alla fall. Oh. Jävlar. Det är för fan hur mycket som helst. För 2000. Jävlar. Nu kan du, behöver du inte lägga av. Helvete. Det måste vi klippa. Kan du klippa det? Jag kan klippa det. We're rich. Jävlar. Here we go. Money talks. Första jävlar.